lära sig grunden för allt kunnande och vetande och varande under den här tiden, nämligen kristendomskunskap. Och då naturligtvis i dess mest ortodoxa lutherska form. Så skulle han lära sig svenska självklart ordentligt. Och latin, det var viktigt. För hur skulle han annars kunna tala med lärda män och med de utländska ambassadörerna? Latin var ju diplomatins språk. Och som kung av Sverige så måste han ju kunna alla språk som talas i Sverige. Inte bara svenska och tyska, utan naturligtvis också finska. Så det skulle han ha undervisning i. Och som varje bildad man måste han ju kunna franska, italienska, spanska, engelska. Och så tyckte de att han skulle kunna nå åtminstone ett av de slaviska språken. Men han måste ju ha någonting att säga på alla dessa språk. Han måste ha kunskaper också. Han måste ha gedigna insikter och kunskaper i historia, i statsrätt, i matematik, fysik, geografi, astronomi, i lantmäterikunskap också. Han måste kunna läsa och rita kartor som blivande härförare. Och som krigare måste han kunna krigskonst. Men också naturligtvis humaniora som skulptur, måleri och arkitektur. Det här var ju en stormaktsfurste som skulle utbildas. Nu blev det inte riktigt så här. Men det var inte många av de här kunskapens frö som började gro där det skulle. För det visade sig att kungen, den arme gossen, om han inte var direkt obildbar så var han mycket svårbildbar. Han hade nämligen grava läs- och skrivsvårigheter. Han var vad man idag skulle säga ordblind, och det är ju inte särskilt dramatiskt i vår tid. Men dessutom så var han mycket klen till hälsan. Han var svag och bräcklig. Och eftersom barndödligheten var mycket hög under den här tiden, även i hoven, så tyckte hans mor att det viktigaste var att han överlevde sin barndom och blev vuxen och kunde bli kung på riktigt. Alltså ville hon skona honom från allt som var tungt och svårt och instängt. Hon lät honom komma ut så mycket som möjligt. Så han var mycket mer ute och red och jagade än han satt lutad över böcker. Och därför blev det så att när han var 17 år och förklarades myndig, det gjorde han vid den åldern nämligen, och skulle överta riket. Då var han en av Sveriges bästa ryttare och jägare. Men i övrigt var han inte särskilt lämpad att styra ett rike. För hans teoretiska kunskaper och insikter var minst sagt bristfälliga. På den här målningen av Ehrenstrahl så ser man änkedrottningen överlåta makten till sin son. Och här är hans kröning. De utländska ambassadörerna i Stockholm, de rapporterade hem naturligtvis om allt vad de såg och hörde i Stockholm. Och de berättade om den unge kungens läs- och skrivsvårigheter. Och de skrev också att han var så blyg och hämmad. Att det såg ut som han gick med mycket, mycket ömma fötter på glasgolv då han rörde sig över slottets sala. Det var bara när han fick sitta upp till häst och rida iväg som han såg ut som en riktig kung, skrev. Kanske det var som på den här målningen om Ehrenstrahl när kungen rider iväg 17 år gammal och lämnar ambassadörer och hovprotokoll bakom sig. En annan ambassadör berättar att om man skulle ligga bra till hos kungen av Sverige, då skulle man inte säga ett enda ord på en audiens. För då slapp ju kungen säga någonting. Och kungen lär ha visat sin uppskattning och tacksamhet till sådana tigande ambassadörer. Den enda bok man vet med säkerhet att han har läst ordentligt, det var Bibeln. Och den läste han flera gånger rätt igenom, både på svenska och tyska. Ja, och naturligtvis Luthers katekes. Den kunde han utan till. Ingen svensk kung var så flitig gudstjänstbesökare och bedjare som Karl den XI. Och så skrev han dagbok. De finns kvar på Riksarkivet att läsa. För den som kan, för kungens stavning var mycket, mycket personlig. Men böckerna är inte särskilt roliga att läsa heller, för att de innehåller väldigt få personliga åsikter och känslor. Utan det handlar mest om korta noteringar om
hans resor, när han åkte vart, hur lång tid det tog och när han kom fram och kanske vilka han hade mött på vägen. Ingen svensk kung reste så jordnära och så mycket i sitt land som Karl XI. Och därför blev det så att han, som egentligen var väldigt blyg och folkskygg, han kom att träffa fler vanliga svenskar än någon kung före eller efter. Det här var ju under barockens ståtligaste dagar då de riktigt stora slotten byggdes i Sverige. Men där trivdes inte Karl XI. Han trivdes bäst här, på sin gård i Kungsör. Och här var husen på frit så byggda att hit kunde inte komma en massa folk. Hit kunde inte komma några lismande hovmän och framförallt inga utländska ambassadörer. Här fick han vara i fred med sin familj. Och hit kom han så ofta han kunde för att jaga. Och här hade man inte hängt upp Ehrenstrahls enorma allegoriska barockmålningar på väggarna. Här hängde målningar som var porträtt på kungens bästa hästar och hundar. Och här fanns ett par målningar som var ganska unika. Det var några av de första porträtten som hade gjorts i Sverige på icke-kungliga, icke-adliga personer. Det var två av kungens medarbetare. Det var en man som arbetade i stallet som hette Henrik Finne. Som påstås ha blivit 156 år, 8 månader och 12 dagar gammal. Och så var det hans personliga livvakt, Per Frestare. För att bekräfta freden mellan Sverige och Danmark så hade redan Karl X Gustav på sin tid bestämt att hans lille son skulle gifta sig med en dansk prinsessa. Därför blev det nu så att Karl XI förlovades med den danska prinsessan Ulrika Eleonora. En svensk ambassadör åkte ner till Köpenhamn och överräckte ett porträtt på den unge kungen så de behövde inte träffas personligen. Men det berättas att den danska prinsessan blev störtförälskad i den unge mannen och att hon genast började planera sin resa till Sverige. Men det blev inte som man hade planerat. Då var det så att förmyndarregeringens ödesdigra utrikespolitik drog in Sverige i ett mycket olyckligt krig. Och den svenska armén förlorade många slag nere på kontinenten. Och det här, det måste ju ärkefienden Danmark utnyttja. För danskarna hade inte kommit över att de hade förlorat sin östra och rikaste rikshälft. Nämligen Skåne, Blekinge, Halland, Bohuslän, Jämtland, Härjedalen och Gotland. De ville ha tillbaks det. Den danska krigsförklaringen kom i september 1675. Och det blev ett mycket blodigt och svårt krig för Sverige där det mesta gick galet i början. Den svenska flottan kom inte iväg förrän sent på hösten det året. Det var kanske en imponerande syn utifrån. 66 fartyg, de flesta var ganska små, men det var 10 000 man ombord och över 2 200 kanoner. Och de seglade ut från Stockholms skärgård med pukor och trumpeter. Men redan 10 dagar senare tvingades de tillbaka igen under förödmjukande former. De hade kommit tillbaka utan att ha skjutit ett enda skott eller sett en enda fiende. Allt hade blivit katastrof. Fartyg hade krockat med varandra. Stormar hade förstört master och kanoner. Tågvirke och annan utrustning visade sig ruttet. Epidemier bröt ut ombord. Mer än 2 500 man insjuknade. Mer än 1 000 man avled. Och riksamiralen själv, Gustav Otto Stenbock, hans skepp hade tappat sitt ankare och de fick leta efter ankaret och 350 famnar ankartross i flera dygn. Denne Stenbock var lite äldre man, han hade fyllt 60 år och hade en gång i tiden varit en lysande fältherre till lands. Men han visste ingenting om sjön och hade aldrig fått befälet på ett fartyg. Han gjordes nu ansvarig för katastrofen och ställdes inför rätta. Precis som man fick en ny flotta på det sättet. Men han dömdes i alla fall till 100 000 daler silvermynt i böter. Och det var lika mycket som årslönen för 1 000 skeppare på den tiden. Och så utnämnde man en ny riksamiral. Och han visste lika lite om fartyg han. Det blev riksrådet Lorenz Kreutz. Och det var samma Kreutz som var chef för trolldomskommissionen i Dalarna. Och hade dömt så många människor till döden där.
Han var ännu äldre än Stenbock, 61 år fyllda. Det var en hög ålder på den tiden. Och han hade aldrig fört befälet varken till lands eller sjö.